Ursäkta, får vi fråga om din hatt där? Va? Får vi fråga om din hatt? Jag är det kan lugnt? Inget om den. Du kan inget om den? Vad är det för hatt du har på dig? Ramus. Va? Det är en Ramus, det är en lolkäm. En lolkäm? Är han bättre än den här gröna, de som går med grön hjälm? Alltså, det beror på vem som kör. Okej. Okay. Man blir olika bra med olika gubbar. Ser du vem mer din kämp är lik? Från Pokémon? Ja, jag tror det kanske. Squirtle? Ja, lite grann. Lite grann, men han är kanske lite starkare än Squirtle? Ja, Squirtle har inga taggar. Nej, han ser ut som Squirtle, men han är lika stark som Blastoise. Är det en bra liknelse? Kanske, ja. No. Kanske. Tack för snacket. Har du spelat Zlatan? Lite, jag kunde inte. Lite? Varför bara lite? Jag lade ner det så himla sent, för det var typ bara 2 dagar kvar. Hela nere. Är du taggad? Ja, det ska bli spännande att testa Hardline på riktigt nu denna gången. Inte bara beta. Så det ska bli nice. Vad hände precis? Jag blev alltså bäst på Battlefield Hardline och fick en sån här EA coin som man ska spela på något lyckohjul här borta. Så det ska vi testa nu. Tackar! Från en sån liten till en större, en puck. Efter att ha krossat på Battlefield Hardline igen så blev jag etta denna gången och Dan Veteran blev tvåa. Så dags att gå bort till EA:s lyckhjul och se om vi kan vinna lite coola gamingprylar nu. Vi är nu högsta vinsten. Det är jävligt spännande. Andra försöket nu. Thank you.